Hei, hei. Ha det gøtt, hei da. Oi, oi, oi. Nå går vi til Markus og Martinus her, tycker jag. Du tycker det, ja. Loket har aldrig förlåtit mig för att man inte kan geografi på det där sättet. Men vet ni vad? Nej. Ni är ju här i Bingolotto för ni har så himla mycket på gång. Ja. Ni är väl så här riktiga julnissar, julkillar. Alltså ja. Vi tycker jättemycket om julen. Mm. Det är så fint. Vi reser ju mycket och ja, kan komma upp i runt 200 resedagar i året och då är det fint med julen för det är en tid hvor familjen samlas så vi tycker jättemycket om julen. Och det är ju inte alltid vi är med familjen vår så då är det fantastiskt att ha julen hemma. Ja. Gud vad mysigt att verkligen bara få komma hem. Och ni har ju också en jullåt som ni har släppt. Ja. Berätta om jullåten. Nej, det är ju lite som jag sa, Christmas to me heter den. Ja. Och den handlar ju lite om det att julen är ingenting utan de du har runt dig. Det är de som gör julen så speciell och fin. Och för oss så är det vår familj som vi tycker så otroligt mycket om. Så nej, det blir inte jul utan dem. Nej. Vad fint, men den kommer ni spela sen om en stund. Yes. Ja, visst du vill. Ja, ja, det är klart jag vill det. Men du, vad bra att vi kommer in på det här med eran jul, Christmas to you. Hur är eran jul? Vet ni vad? Jag har gjort ett segment som jag kallar för Markus och Martinus juleklocka. Oj. Och ja. Den är inte helt genomtänkt, men tanken är så här att vi ska gå igenom er jul. Alltså hur den ser ut liksom. Ja, från det att ni vaknar på julafton till att det är slut helt enkelt. Okej, okay. Och då undrar jag helt enkelt, när vaknar ni på julafton? Det är ganska tidigt, för vi är ju så spänt. Så säg 8. Klockan 8. Memorera det här nu där hemma. Då går ni alltså upp, och vad händer då? Da ser vi juletre for første gang, for det er en sånn tradisjon at vi ser juletre pynta for første gang 24. desember. Mamma og pappa vil ikke at vi skal være med og pynte juletreet, for de gjør det, og så skal meg, Martinus og vår lillesøster se det for første gangen da. Okay. Men det er jo pyntet likt hvert eneste jul da. Så. Ok, ni får ikke være med på det. Enig. Men og sen, hva er neste sted? Lunsj, hva hender kring lunsj? Nei, ja, det er jo grøt. Ja. Ser ni grøt? Ja, grøt. Med... Oj. Vad är klockan nu? Den här känns inte helt genomtänkt, men nu är det alltså, nu är det typ lunch, ni äter gröt. Men för det faktiskt, ska vi se runt 11, ett tur där runt då. Ja, då tittar vi på något som heter askepott i Norge. Det är askungen, ja. Ja, jag tror det var. Askungen. Ja, askepott. Så ja. Men så kan du gå till klockan 12 och sen är det gröt. Ja, eller kvart över 12 säger. Ja. Jag lägger ner den här klockan. Ja. Och sen vad händer efter det då? Nej, då är det då gröt med mandel i. Den som har mandel i grøten. For det er bare en mandel, det må du si. Det er bare en mandel. Ja. Vi er flere som... Tävling. Ja, det er helt tävling. Riktig. Oi. Så vi er flere som heter stor familie. Ja. Og da, ja, den som har mandel i grøten, han vinner, eller hun vinner en pris da. Känner ni att ni också vill leva som livet som Markus och Martinus på julafton? Då kommer jag skriva ner allt det här på hemsidan så kan ni göra det. Nu ska vi spela treans bingo. Tack för att ni vet precis hur det funkar. Jo, men ja.